Hej och välkomna allihopa till avsnitt 2 av det metafysiska laboratoriet. Idag så har vi med oss Åsa Wikfors som är professor i teoretisk filosofi vid Stockholms universitet och också medlem i Svenska akademin. Åsa, du känner väl förmodligen igen det här namnet, det metafysiska laboratoriet då, eftersom att vi har snott det från Stockholms universitet och det är en seminarierum som ni har. Och lunchrum då, ja. Jag tänkte, när vi pratade med Torbjörn Tännsjö så frågade vi honom, vad var det senaste tankeexperimentet han utförde där? Och jag undrar, brukar du hänga där ofta? Och i så fall, vad var det senaste tankeexperimentet du utförde där? Alltså jag är väl inte den som utför så många tankeexperiment. Jag brukar inte äta lunch där, det gör många andra, men jag är den som, jag vill gärna gå och äta lagad mat. Men däremot har jag ju, det sista jag gjorde där var nog ett av mina seminarier för kandidatkurserna, för jag är ju ansvarig för kandidatkurs då. Och då har vi uppsatsseminarium där studenterna diskuterar vilka uppsatsämnen de har valt och så småningom diskuterar sina uppsatser då. Så det var det sista vi gjorde nu innan allting stängde ner då någon gång i slutet av februari. Ja, en fråga som vi alltid brukar ställa är vilka tre influenser du har filosofiskt. Om du skulle kunna nämna tre personer som har influerat i din tanke mycket. Alltså det, en av de filosofer, jag disputerade ju i USA då på Columbia University på 90-talet. Och en av de filosofer jag läste mycket som doktorand och sedan också träffade en del var ju Donald Davidson som var en av de där stora analytiska språkfilosoferna, men också liksom i gränslandet i kunskapsteori som jag alltid har gillat, och medvetande filosofi då. Så jag blev nog väldigt inspirerad av honom, tror jag. Annars är det ju liksom, ja, det är de stora analytiska filosoferna. Quine finns med förstås, han var ju då också Davidsons lärjunge. Och jag har läst mycket Putnam genom åren, som ju också är en amerikansk filosof. Så det blir väl tre amerikanska filosofer då. Och det är väl lite grann också för att jag var i USA under den period när jag verkligen formades i min utbildning. Ja, vi hade försökt gissa vilka du skulle nämna. Och gissningarna vi hade var Davidson, Putnam och så hade vi Kripke på slutet. Det kanske var en dålig gissning. Nej, det är ingen dålig gissning alls. Jag har ju ägnat mig mycket åt Kripke. Men om man frågar inspirera just så... Jag har ju ägnat mig mycket åt att kritisera Kripke. Det är ju en typ av inspiration. Men om man tänker på hur ens tänkande har formats så är det kanske mindre Kripke då. Även om jag har läst mycket Kripke. Och skrev mycket om Kripke i min avhandling just. Eftersom Kripkes bok om Wittgenstein precis hade kommit ut. Och det här med normer och sånt och mening. Så att jag har ägnat mycket tid åt Kripke, det har jag absolut gjort. Så det var bra gissat, får jag säga. Tack så mycket. Ja, sen en väldigt generell fråga. Du är väldigt aktiv i den offentliga debatten. Men vad tycker du filosofins roll i debatten ska vara? Alltså, har filosofin en särskild roll? Jag vet inte om filosofin har en särskild roll. Jag tycker alla forskare har ju en roll när deras ämnen plötsligt blir aktuella i samhällsdebatten. Och det kan ju vara lite, och det är därför man behöver grundforskning inom alla områden, för det kan ju vara lite vad som helst som plötsligt blir aktuellt. Det var någon som sa att det var någon som hade på i alla år med obskyra islamiska texter och plötsligt blev det jätterelevant för någonting. Och så kan det ju vara. Vad det gäller filosofi så finns det vissa ämnen som gränsar till samhällsdebatten lite mer självklart, och då är det förstås sådana saker som moralfilosofin och särskilt då tillämpad etik. Och jag hade nog aldrig kunnat föreställa mig att kunskapsteorin skulle bli ett ämne som var relevant för samhällsdebatten, men helt plötsligt blev det ju så att de här kunskapsfrågorna stod mitt i stormen, och då kände jag att det var viktigt att bidra. Och det man bidrar med som filosof är ju det vi alla bidrar med. Man bidrar med sin kunskap och den liksom vetenskapliga erfarenhet och expertis man har då. Vad det nu råkar vara för fråga. Tycker du att den pågående pandemin har på något sätt gjort vissa filosofiska frågor mer relevanta? Ja, det...
alltid såna här samhällskriser så dyker det upp olika filosofiska frågor. En som jag naturligtvis som alla har funderat över är de här moralfilosofiska frågorna, alltså, som har att göra med moraliska dilemma, alltså etiska frågor, hur man ska, vilka avvägningar man ska göra när man har resursknapphet i vården och sådär. Det är ju extremt svåra frågor. Det är inte sånt som jag funderar på, men jag märker ju då att de här kunskapsteoretiska frågorna dyker ju upp också mitt i det här väldigt mycket. På ett lite annat sätt kanske än då när jag gav mig in i debatten 2016, för då handlade det väldigt mycket om desinformation, och det handlade om människor som Donald Trump som går ut och säger det som är uppenbart falskt och lyckas sprida det. Nu har vi ju en mycket knepigare situation, för nu har vi ju ett oklart kunskapsläge då. Det finns ju en hel del vi vet, och det finns en hel del dumheter som sägs också, som till exempel Trump då, om hur man kan bota den här sjukdomen. Han har ju många pigga uppslag där som han själv har känt sig fram till. Men i största allmänhet runt de svåra frågorna runt virusets liksom spridning och vem får det och varför blir vissa sjukare än andra och hur kan man bäst motverka spridning och så vidare. Det finns ju enormt mycket osäkerhet, och kunskapen växer ju fram i liksom, framför våra ögon i realtid. Och där finns väldigt lite säkerhet, och de frågor som uppstår då är liksom, hur ska man förhålla sig till ett osäkert kunskapsläge? Dels när det gäller liksom vad ska jag tro? Vad ska jag tro som expert? Ja, som expert måste jag naturligtvis tro på det som min forskning visar, men jag måste ju samtidigt visa ödmjukhet inför det faktum att andra forskares resultat pekar åt ett annat håll. Va? Så att man som expert anpassar sin övertygelsegrad efter evidensläget då, det är ju extremt viktigt. Vad ska jag tro som liksom icke-expert som inte kan någonting eller mycket alls om epidemiologi och sådana saker? Ja, man ska ju då, tror jag, vara väldigt försiktig med att tro sådär väldigt mycket, och vara öppen för att man kanske ska avvakta innan man är hemskt övertygad om någonting. Just därför att experterna inte är eniga. Så det är en sak som jag, liksom som en annan filosof kollega till mig har varit ute och pratat mycket om, den epistemiska ödmjukheten är ju väldigt viktig i det här läget. Att vara ödmjuk inför det faktum att det är så otroligt mycket vi inte vet. Och även om kunskapen om det här viruset växer till explosionsartat nu, så är det osäkerheten så stor. Det är som det kom ny forskning för några veckor sedan i någon tidskrift, och 2 veckor senare så gäller inte det, för då har det kommit annan forskning som pekar åt ett annat håll. Det är något vi måste leva med. Och det som är svårt i det här ytterligare då är liksom frågan, vad ska jag tro, är så svår att besvara. Men samtidigt måste vi handla. Och särskilt då, politiker måste ju fatta beslut och sådär, på basis av osäker kunskap. Och hur ska man förhålla sig till det då? Så det är en intressant kunskapsmässigt, men på ett annat sätt än det var då 2016, när det handlade om att ifrågasätta det som var uppenbart, uppenbara fakta. Vi kan ju hålla med att Trump är nog väldigt oansvarig i sin misstro till experter. Liksom. Men hur, alltså, vad går gränsen? Hur mycket ska man lita på experterna? Och hur mycket bör man lita på experterna? Just i ett fall som nu, där experterna är så oense. Liksom, och det finns ganska mycket oenighet och ovisshet. Ja, men då ska man ju lita på det, så att säga. Man ska lita på experterna, och det faktum att experterna är oeniga ska få en att inse att här finns ett osäkert kunskapsläge och man får avvakta så länge. Att i det läget istället då kanske dra slutsatsen att ja, men då kan jag strunta i vad experterna säger. De säger ju olika saker allihop, jag kan hitta på något eget. Det är ju liksom fel slutsats. Utan är det så att det finns stor debatt bland experter och det finns stor oenighet, evidensen pekar åt lite olika håll, då innebär det här med att man litar på experterna just att man drar slutsatsen att man inte ska ha några väldigt bestämda åsikter ändå. Tycker jag är rimligt. Sen kanske man kanske har någon angränsande kunskap som gör att man lite grann kan ta ställning och värdera och så här. Men det, man ska ha respekt inför det faktum att det är sådana här specialiserade vetenskaper och kunskapsområden, det är oerhört svårt att värdera om man inte själv har den bakgrundskunskap som behövs. Och det ska man vara medveten om, tror jag.
Ja, jag tänker om vi stannar lite i Donald Trump då, så skulle man kunna säga att han är något av en huvudfigur i din bok Alternativa fakta, som faktiskt är namngiven efter hans kampanjchef Kellyanne Conways kommentar då. Och den här typen av, vad ska man säga, illojalitet med fakta då, är det många som har dragit kopplingar med postmodernism då, om man får använda det begreppet, som är liksom en strömning i Kontinentaleuropa som framkom kanske i mitten av 1900-talet, där man hävdar att man inte ska lita på vetenskapen då, för att vetenskapen är genomsyrad av maktstrukturer. Och något liknande kanske Trump hävdar, att man inte ska lita på CNN, för att det också är en maktstruktur då, som med den liberala eliten som inte vill se honom i makt. Så skulle jag fråga dig, finns det någon koppling att göra där? Alltså, finns det någon koppling mellan den typ populism som Trump står för och den typen av postmodernism då, som har varit mycket debatterad? Alltså, man ska vara försiktig med sådana uttalanden, tror jag. Jag diskuterar ju det här i boken lite grann. Och man ska absolut inte tillskriva Trump någon filosofisk teori om världen och verkligheten. Han har inte läst en bok i sitt liv, så det kan vi vara helt säkra på, att det inte är så att han har inmundigat en massa postmodernism och sedan gått ut och börjat och liksom ifrågasätta verkligheten. Så är det ju inte, utan han är ju en sån person som han säger det som gynnar honom alldeles oavsett hur det är, och det är inte mer med det. Och sen hittar han på sliriga sätt att avvisa evidens, argument, uppenbara fakta. Och Kellyanne Conway, hon gjorde ju detsamma då när hon gick ut och pratade om alternativa fakta. Det var ett slirigt sätt att hantera en svår situation där hon hävdade någonting som var uppenbart falskt. Så det är inte så hemskt krångligt vad som pågår där. Där är det ren och skär makt det handlar om. Finns det då någon likhet, någon koppling? Alltså, vad jag säger i boken är att det finns två möjliga kopplingar. Å ena sidan så finns det finns särskilt då högerextrema propagandamakare, både i USA och i Ryssland, som har använt sig av det postmoderna sättet att prata för att förvirra människor då, va? Att prata om att det finns ingen sanning, det finns bara olika perspektiv och det är bara en fråga om makt och sådär. Det blir en del av deras allmänna strategi för att sprida förvirring och underminera människors tilltro till vetenskap då. Så man utnyttjar liksom postmoderna idéer i sin propagandakampanj då. Det vet vi, det skriver jag i lite exempel på det i boken, så det förekommer. Och det finns naturligtvis också en risk då, kanske om man tänker sig att många människor har mött de här idéerna under sin universitetsutbildning eller vad som helst, och är därför sårbara för den här typen av dimridåer som det ju handlar om då, som man lägger. Men som sagt, jag tror verkligen inte man ska överintellektualisera Trump och hans anhängare och vad som pågår där, utan det är bara ett sätt att försöka. Varför pratar han om CNN och New York Times och så vidare som fake media och folkets fiende? Jo, det är ju därför att de granskar honom, kritiserar honom, och då är det extremt viktigt för honom att människor inte tror på vad CNN säger eller New York Times säger och sådär. Det är inte så komplicerat. Vad tror du om den lite mer intellektuella alt-right-högern? Om man tar en profil som Alexander Dugin, tror du att han är speciellt influerad av postmodernismen? Att det går att få någon koppling där mellan de högerströmningar som finns och de mer vänsterriktade kritiken av kunskap då? Men som jag säger, jag tror man har exploaterat det här sättet att prata för att man vet att man kan påverka människor på det sättet. Jag citerar Mike Cernovich, tror jag han heter, en av de högerextrema som gör så väldigt medvetet då. Och det kan nog dyka upp både här och där bland de mer intellektuella högerextrema agitatörerna. Så det tror jag. Jag tror inte för ett ögonblick att de tror på det här själva, utan det är någonting de använder som ett vapen i sin propagandakampanj då. Man skulle kunna säga att en annan huvudfigur i Alternativa fakta är sanning. Och du nämner i boken att ett krav på en sanningsteori då är att det finns ett glapp mellan tro och sanning.
Jag skulle vilja höra, vilken teori tror du bäst beskriver vad sanningen är det, och hur står den i förhållande till korrespondensteorier, kohärensteorier och pragmatism då? Ja, alltså jag har inte forskat på det där, så jag är inte helt övertygad, men någon variant av korrespondensteorin är det klart att jag accepterar. Men sen är det ju i detaljerna allting, så det måste ju formuleras precis vad man menar med det här då. Jag tror inte en kohärensteori om sanning kan vara rimlig, för du kan då få den här situationen, vilket alltså då är den här teorin att så länge alla övertygelser hänger samman, är kohärenta, så har den här maximala kohärensen, så har du sanning. För man kan tänka sig flera olika system som är fullständigt kohärenta men som är motsägelse, som säger mot varandra då. Och den här pragmatistiska teorin om sanning, som där sanning på något vis är det som fungerar, eller det som fungerar vid vetenskapens slut, om man måste komma dit, är ju också problematiska av kända skäl då. Men sen vad det gäller korrespondensteorin, man kan ju också tycka som Davidson sa då, att sanning är ett sånt primitivt begrepp att alla försök att definiera det kommer att bli problematiska. Och att vi istället måste utgå från ett primitivt sanningsbegrepp för att vi ska kunna ha en teori om mening då. Det är så han vänder ju på det på det sättet. Mm. Och jag tycker han har en poäng där. En fråga, jag var lite nyfiken av er. Att i alternativa fakta så beskriver du ofta vetenskapen som en kumulativ projekt. Att saker bygger på varandra över tiden. Och så jag undrar liksom, hur ställer du dig gentemot någonting som liksom Kuhns idé om paradigmskiften och så? Nej, men det där är ju en av de idéerna som har varit väldigt inflytelserika under 1900-talets filosofi. Just den här tanken då att i vissa lägen så blir det sådana radikala förändringar i det vetenskapliga teorin eller ramverket för teorin, till och med att vi inte kan jämföra teorier över tid helt enkelt och säga att den ena är en förbättring av den andra, därför att när du får den här radikala teoriförändringen så får du också en radikal begreppsförändring och så vidare, och att det blir ojämförligt över tid de olika teorierna. Jag forskar inte vetenskapsteori heller, det finns väldigt mycket diskussion runt det här, men nej, jag skriver inte under på det. Ja, det är klart att det är så att det finns stora förändringar över tid inom vetenskap. Och det är också så att det finns begreppsliga förändringar som kan ställa till det då. Men att från det dra den här slutsatsen att de inte går att jämföra utifrån ett rationellt perspektiv, det tror jag aldrig riktigt kunde visa det då. Okej, jag har en fråga som vi undrar om, den kanske är lite för specifik, men jag tänker köra den ändå. Och det är typ, du har ju forskat ganska mycket om externalism. Och när Hilary Putnam tog emot sitt pris, Rolf Schock-priset i filosofi då i Sverige, innan han dog, så pratade han om hans sätt att överkomma det här. Och det är genom att istället för att ha teoretiska, ska man säga, definitioner då som förändras över tid, så pratar vi alla om samma sak genom att vi pratar om den här natural kinds då i världen. Så vi refererar direkt till. Jag undrar bara, är det någonting som du tror skulle kunna hjälpa en i det här? Du som har forskat på externalism. Nej, och jag har dessutom skrivit en hel del artiklar om natural kinds då. Bland annat om Putnams och Kripkes syn på det här. Och nej, jag tror inte det. Jag tror att den här idén om att det finns vissa, för det är det som är idén, att det finns vissa naturliga slag, det vill säga kategoriseringar som är sådana att de är liksom nedlagda i naturen av sig själva. Och en viktig idé där hos Putnam har ju varit just att när man använder en term som man avser att den ska benämna en sån naturlig sort, då räcker det liksom att man pekar på någon instans av den där sorten och så tar liksom den underliggande naturen hos sorten över och bestämmer meningen hos termer, och så är allting klart. Det där har jag ju kritiserat i flera artiklar. Jag tror verkligen inte på det. Och jag tror inte heller på att det finns en skarp gräns mellan naturliga sorter och andra sorter, utan jag tror det är en väldigt glidande gräns då. Man har ju kanske ena extremen är de här
kemiska grundämnena, om du vill, de som ligger ganska långt där. Det känns som att okej, här har vi verkligen någonting som på ett enkelt sätt utgör det väsentliga, det essentiella hos sorten. Men det är en glidande skala. Man tittar på till exempel vatten då, som är ett sånt där exempel som Patton pratar mycket om. Han hävdar att vatten, och särskilt Kripke då, att vatten är väsentligen H2. Att vatten är H2, om det är H2, vilket vi kanske vet då, att vatten har den kompositionen, då är det H2 i alla möjliga världar då. Men det blir genast problematiskt när man börjar fundera på det, för att då skulle det också följa att man har en värld där du har H2O som inte har någon av de här ytliga egenskaperna som vårt vatten har, som är rosa och klibbigt till exempel. Då skulle det också vara vatten. Och det där tror jag tror inte på den essentialism som ligger bakom det sättet att se på naturliga sorter. Och sen går man vidare, sen har vi liksom våra artefaktsorter och soffor och stolar och sådär. Där är lite mer tveksamt, ännu mer tveksamt, även om det finns de som hävdar det, att de har essenser till väldigt sådana här konstgjorda sorter som saker som jag köper på tisdagar då. Och det, men det är en glidande skala där från det naturliga till det väldigt tämligen onaturliga då. Och jag tror att tillsammans med min kollega Sören Häggqvist har jag skrivit flera artiklar om det här, där vi funderar just över vad är det som är viktigt med de naturliga sorterna. De har ju en viktig roll att spela inom vetenskap, just därför att de tillåter en viss typ av projicerbarhet. Så man kan säga till exempel att alla hundar äter kött. Så har man sett en hund, så vet man att nästa hund, om man klassificerar en annan varelse som en hund, så vet man att den också kommer äta kött. Så att man kan projicera och göra generaliseringar, och att naturliga sorter, det vi gärna vill kalla för naturliga sorter, är projicerbara. Det tror, det ligger ju någonting där i, men exakt hur det här ska formuleras sen, det kan man diskutera, men det leder absolut inte till den här idén om att det finns en väldigt skarp gräns mellan de naturliga sorterna och de icke-naturliga sorterna. Okay. Jag undrar om du kanske kunde säga några ord om faktabegreppet och dess historia. Alltså, du har ju skrivit en bok om fakta. Alltså, vad har konceptet för historia? Begreppets historia vet jag inte så mycket om. Okay. Det är faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, jag kan tänka mig att det används på lite olika sätt, säkert. Och det finns ju naturligtvis en samtida diskussion runt omkring exakt hur man ska förstå fakta. Vad innebär det att det är ett faktum att äpplet är rött och sådär vidare. Så det finns en diskussion. Men det enda som är viktigt för mig i boken är att man skiljer på fakta å ena sidan och våra övertygelser och den andra. Så att det att man tror att någonting är fallet betyder inte att det är fallet då. Och att det här talet om alternativa fakta då är väldigt märkligt, därför att fakta handlar om hur det är i världen. Och det finns liksom inga alternativa fakta, även om det finns alternativa beskrivningar av världen förstås. Och det är ju de vi bråkar om hela tiden då. Så det är det som är viktigt för mig, just den här tanken att fakta hör till världen då. Right. Jag tänkte på, vi har funderat lite på den kanske mer metafysiska grunden för de här faktorna då, eftersom det är det metafysiska laboratoriet här. Och jag tänker, en person som försökte lägga fram en sån grund var ju Wittgenstein i sin tidigare karriär då, där han kallar det för sakförhållanden då, så att våra propositioner speglar världen som den är genom de här sakförhållandena. Men det finns ju vissa som hävdar då att Wittgenstein gick mot ett väldigt relativistiskt håll. Så jag undrar, är det så att kan man formulera en syn på fakta som gör att man inte hamnar i den här relativismen när man får alternativa fakta? Ja, kan man formulera en syn som gör att man hamnar i relativismen är väl frågan. Jag vet inte, jag skulle inte se Wittgenstein som relativist vare sig den tidigare eller den senare. Faktiskt. Men den tidigare har ju väldigt realistisk syn på världen och alltså de enkla tingen och det, hur de är sammansatta då i sakförhållanden och hur vårt språk sedan då
referera via de enkla namnen som sätts samman med satsen som sedan då speglar verkligheten och så. Ja, det finns säkert någon som har hävdat att det leder till relativism. Jag vet inte riktigt varför det skulle göra det. Den senare Wittgenstein pratar ju inte riktigt om de frågorna på det sättet. Han är ju, där ligger ju fokus, som du sa, just på språkspelet. Och som jag ser det så är det ett annat sätt att förstå, att närma sig den metasemantiska frågan, nämligen frågan hur i kraft av vad är språket kopplat till världen då? Om i traktatus var den här idén om att vi hade de här namnen som hade en direkt kontakt med de enkla objekten och den uppstod via en typ av, ja, förmodligen tänkte han sig att det fanns liksom någon slags projiceringsaspekt där som vi människor bidrog med. Medan i filosofiska undersökningar så handlar det just om att grunden, det sätt som språket kan användas för att beskriva världen är för att vi använder kraft av dess användning som språket blir kopplat till världen. Så, och där finns en stor skillnad. Och jag vet att en del läser den senare Wittgenstein relativistiskt, men jag vet inte riktigt varför man skulle göra det. Du var ju inne på Kripke förut och berättade att han var stor med sin nya bok när du studerade. Wittgenstein on Rules and Private Language. Men i en intervju som han var med i ganska nyligen faktiskt så var han ganska positiv till en sån tolkning av en senare Wittgenstein. Där han har ett citat från On Certainty där Wittgenstein säger att om vi har ett samhälle där man konsulterar orakel istället för vetenskapsmän om faktafrågor så kan inte vi säga från vårt språkspel att de har fel. För de har bara andra institutioner för fakta. Så är inte det här synsättet ganska mycket så här alternativa fakta liksom? Och Wittgenstein är ju ändå alltså en ganska stor figur då i analytisk filosofi. Alltså, om visshet är ju ett antal, det var ju lådor med lösa anteckningar som låg huller och buller som han hittade under hans säng ungefär och satt ihop. Och det finns ju hur mycket manuskript som helst där Wittgenstein säger både det ena och det andra. Jag skulle nog inte våga skriva under på vilken typ av syn som han har och att det definitivt skulle implicera relativism. Men kanske, jag tror inte, jag vet inte. Det finns mycket motsägelsefullt i den senare Wittgensteins manuskript. Alltså det riktigt senare, det som kommer efter filosofiska undersökningar. Och den allra sista texten är ju om visshet då. Men det finns väldigt mycket andra manuskript från den tiden också som pekar åt lite olika håll. Så det är, visst, den som vill läsa honom relativistiskt kan ju plocka upp sådana citat. Absolut. Right. Om vi ska gå framåt lite i tiden, ganska mycket, så har fysikern Ulf Danielsson precis varit aktuell med boken Världen själv som kommit ut på Fritankeförlag där du också har publicerat alternativa fakta. Där argumenterar han för en vetenskapsteori som är ganska starkt influerad av Hilary Putnams interna realism då. Nu ska jag inte försöka felkaraktärisera det här, men det utgår ungefär från att det finns för många olika sätt att beskriva världen på för att vi ska kunna säga att det finns en beskrivning som är liksom fullkomligt rätt då, som är den slutgiltiga förklaringen från God's eyes point of view. Och istället så är det vi människorna som skapar världen genom våra begreppssystem. Då är min fråga, men om världen i någon mening skapas av våra modeller då, alltså hur vi väljer att beskriva modellen, och vi har observationen att vissa modeller postulerar vissa entiteter som andra förnekar, alltså att det finns skillnad över tid och skillnad över kulturer i hur människor begreppsliggör verkligheten. Måste vi inte sluta oss då till att det finns alternativa fakta? Jo, om det är så. Okej. Men du skulle förneka den här försatsen? Jag köper inte Putnams interna realism. Jag vet inte riktigt. Jag har inte läst Ulfs bok, så jag ska inte... Nej, okay. Får man fråga, jag vet inte, för att inte gå allt för specifikt igen, men får man fråga varför du inte gillar Putnams interna realism? Nej, men alltså, Putnam släppte den ju själv också senare, så att... Ja, just det. Ja, det är sant. Ja. Det skulle leda lite för långt. Men man kan bara säga så här, va? Men att, visst finns det väldigt många olika sätt att beskriva världen på, det gör det. Och det finns många, och det var det vi var inne på när vi pratade om kategoriseringar, det finns många olika sätt att kategorisera världen på. Det finns en del sätt som är
mer eller mindre användbara då. Så man, det här med vad jag köper på tisdagar är inte så en jätteanvändbar kategorisering då, för det finns liksom inget riktigt man kan projicera utifrån det. Om jag inte är väldigt regelbunden mina tisdagsinköp då. Så att det finns många olika sätt att beskriva världen på. Och inom vetenskapen så blir ju det, våra sätt att beskriva världen mer och mer sofistikerade hela tiden. Och det gör att vi kan, och det gör naturligtvis en skillnad för vad vi utforskar och så vidare. Men världen är ju där som den är ändå, så att säga. Om vi bestämmer oss för att kategorisera djur på ett annat sätt så kan vi göra det, men det förändrar inte vilka djur som finns, till exempel. Mm. Inom biologi så diskuteras ju det här mycket. Det finns många olika sätt att klassificera arter, till exempel. Och biologer har ju lite olika, de bråkar ju lite om det, vilket som är det rimligaste sättet att klassificera och så. Och du får ju lite olika, ja, du får ju olika teorier utifrån det då. Men som sagt, att det finns olika beskrivningar av världen betyder ju inte att världen är på alla de här, är på massa olika sätt. Okej. Okej, och en sista fråga om det här då. Alltså, är det så att det finns någon, för du pratar ganska mycket om sanningsgörare i alternativa fakta, att det är världen, alltså vi, eller det är kraft av världen som gör att en viss sats är sann då, som till exempel bordet är grönt, det är sant eftersom att bordet är grönt i verkligheten, och det är det som är sanningsgöraren. Men finns det någon sanningsgörare för att en viss modell är bättre än en annan? Så att man kommer runt det här att flera människor kan ha radikalt olika världsbilder som liksom där de har kanske inte så att världen är olika för dem, men alltså världen konceptualiseras helt olika av dem, så att man kanske skulle kunna prata om relativa fakta. Alltså jag tror jag nämnde sanningsgörare en gång. Det där är ju också ett lite, det har ju blivit en teknisk term som är rätt omdebatterad då. Ja. Men det är klart att det finns, ja, men det är väl det jag sa i princip, det finns många olika sätt att modellera eller beskriva världen, och hur pass lyckade de är, det beror ju på hur världen är då. Sen om du ska ta det för intäkt till att du relativiserar fakta, så får du ta några steg till då och säga till exempel att vilka fakta det finns. Ja, men du kan ju bygga upp din teori på det sättet om du vill. Säga att vilka fakta det finns bestäms av vilka begrepp. Men det är inte det jag menar med fakta. Okej. Okay. Ja, i boken så alltså du snackar ju lite grann om postmodernism och så. Och jag tänkte att en ganska viktig motiv i postmodernismen är misstron mot metanarrativ. Hur skulle du ställa dig till det? Liksom, behövs ett metanarrativ? Eller är det en ointressant liksom? Vad menar du då med metanarrativ? En Lyotard till exempel pratar om att moderniteten är liksom präglas av ganska många stora berättelser liksom, som marxismen eller religionen eller och det som präglar postmoderniteten är det som är att de här berättelserna faller i så här. Att man inte har det här liksom stora enande berättelsen. Alltså är det... Jag tror man kan mena många olika saker med det där, men det är klart, jag är väl också liksom skeptiskt inställd till olika försök att ge någon slags övergripande berättelse om världens utveckling och så där. Det är ju alltid förenklingar då. Och det kan också vara farliga förenklingar. Jag har tänkt mycket på det sista tiden nu. Att det finns ju två berättelser som är väldigt farliga nu. Vad det gäller hoten mot demokratin och sådär. En berättelse var ju den vi hörde om på typ 90-talet då. När allting såg så väldigt ljust ut. Och det pratades om historiens slut då. Man tänkte sig att den liberala demokratin hade segrat. Och nu skulle alla länder gå den vägen. Ryssland och så vidare. Och ja, det var liksom färdigt. Vi kunde luta oss tillbaka nöjda då. Och det är en väldigt farlig berättelse. Och det ser vi ju nu hur farlig den berättelsen var. Därför att demokratin
hotas ständigt av dess fiender, så att säga. Och vi som medborgare måste vara vakna och inte tro att den tar hand om sig själv då. Så det är en typ av berättelse, och sen finns det ju de här andra berättelserna om olika fascistiska rörelser gärna använder sig av, att det finns ett gyllene förflutet, en guldålder som vi har förlorat, och vi har förlorat den därför att den korrupta eliten, intellektuella eliten, har tvingat på sina marxistiska, feministiska teorier, och nu måste vi på något sätt återupprätta det här guldåldern då. Så att det finns ju massa farliga narrativ, särskilt då när det gäller politik, tror jag, som man ska vara väldigt, väldigt skeptisk till. Och liksom inse att hur världen utvecklas, hur samhället utvecklas, det beror inte på någon övergripande berättelsestruktur som med nödvändighet rör sig framåt, utan det beror på vad vi gör. Slarvar vi med vår demokrati så kan den gå under. Det är inte mer med det. Det är möjligt att jag delar den här skepsisen inför stora narrativ som på något vis ger en slags ett ramverk inom vilket man tolkar och förstår allting och passerar in det liksom i dramaturgin och glömmer bort att man själv är en aktör, att vi själva är en aktör i det här. Absolut, om det är det man pratar om så är jag också skeptisk. Absolut, en annan sak jag var lite nyfiken av dig var att när vi gjorde lite bakgrund förberedelse och lyssnade på lite av dina intervjuer och så, och det är väldigt sällan du kommer in på religion. Är det en icke-fråga? Eller varför det? Nej, men jag pratar också, jag vet inte, jag har varit med massor med panelsamtal när man pratar om tro och vetande. Det är ganska vanligt. Och förnuft och tro och sådär. Så det är inget konstigt med det. Jag brukar väl liksom, min linje brukar väl vara att ett par saker, folk får tro vad de vill. Det är viktigt. Men det är också viktigt att vi har ett sekulärt samhälle av just det skälet. För att folk ska få tro vad de vill. Så det inte finns någon statspåbud om vilken religion man ska ha. Eller att man alls ska ha en religion. Och att man sedan strukturerar samhället utifrån religiösa dogmer. Det är jag väldigt, väldigt mot. Och ett skäl till det är faktiskt kunskapsteoretiskt. För det är ju liksom så att okej, människor som tror, de hänvisar till någon, till exempel till någon religiös upplevelse som basen för sin tro. Och den får de ha i fred, absolut. Det är helt centralt. Men problemet är att den där religiösa upplevelsen som de har, den har inte alla andra människor haft och kan inte få tillgång till. Och det skiljer en religiös upplevelse från en vanlig perceptionsupplevelse, som när man inom vetenskap, man gör experiment och man kan observera att lackmuspappret blir blått eller vad det blir, och så kan man dra slutsatser. Den gemensamma erfarenheten som utgör grunden för vetenskaplig kunskap och som vi alla kan se till, och de gemensamma logiska argumenten och de gemensamma evidensen och så där vidare, sånt är tillgängligt för oss alla, och därför är det okej att låta vetenskapen spela roll i demokratin, men inte religionen, för den är inte tillgänglig för alla. Så det är en linje jag har där. Och sen som sagt, så säger folk, är det då oförnuftigt att tro på religion, hävdar jag det, eller har religiösa övertygelser? Ja, det kanske det är, men det finns ju också religiösa tänkare, filosofer, som hävdar att det är just poängen med de religiösa övertygelserna, att de inte är rationella, inte baserade på förnuftsskäl. Framförallt finns ju många, men en filosof som jag tycker mycket om och läst mycket är Søren Kierkegaard, som verkligen är väldigt tydlig med det, att det är extremt viktigt att den religiösa tron inte är förnuftsbaserad, för vore den det så var det för lätt. Det kräver det här existentiella språnget på något vis för att man ska tro på det. Sådana saker pratar jag ofta om. Du har kanske bara inte sett just det. Jag kanske missade det. Men jag undrade lite, när du säger liksom i religiösa frågor så får folk tro vad de vill, men alltså när det kommer till att liksom spruta handsprit i lungorna, som Trump säger, liksom, då får man inte tro vad man vill. Alltså, finns det någon slags
asymmetri där och varför det i så fall? Det tror vad man vill. Det är klart. Alla okay. Okay. Det är bara det att ibland är det rationellt och ibland är det inte rationellt. Va? Mm. Och när det inte är rationellt grundat då ska man inte tvinga på det på andra människor. Det är liksom det som är. Man får alltid tro vad man vill. Det är klart man får. Det är ju grundlagsskyddat. Typ. Mm. Så det är ju missuppfattning av det jag säger. Att jag skulle hävda att man inte får tro vad man vill. Nu tror jag inte man kan tro vad man vill. Jag tror inte vi har viljan att välja vad vi tror vad det gäller faktaövertygelse i alla fall, och säkert inte vad det gäller religiösa övertygelse heller. Men tror man fel så ja, det är sånt som kan hända. Det handlar mycket om otur. I Trumps fall så handlar det inte bara om otur, utan det handlar om att han systematiskt undviker alla källor som skulle kunna ge honom kunskap. Ja, för att knyta an till det ämnet så du har ju forskat ganska mycket om normativitet och kunskapsteori. Och jag tänker, det finns ju liksom lite av en skillnad här när man pratar om vad man får göra och får inte göra. Alltså i en mening så är det som, om jag tror att alla människor är dödliga och jag tror att Sokrates är människa, så måste jag sluta mig till att Sokrates är dödlig i den meningen. Alltså jag får inte tro på något annat. Men det är såklart att jag får det politiskt. Va? Vad sa du? Jo, det får du, men då har du gjort en logisk slutledningsfel, va? Okej, men då tänkte jag fråga dig, finns det epistemisk normativitet i den meningen att jag är liksom, jag måste tro på en slutsats om det följer från premisserna? Nej, jag har ju argumenterat mot normativitet i största allmänhet och även då epistemisk normativitet. Du måste ingenting, däremot om du inte tror på det som följer av premisserna så kommer du ha gjort ett logiskt fel då, eller du kommer inte tro det sanna. Det här är ju, det är ju väldigt omdebatterat i samtida kunskapsteori då, om det finns epistemiska normer. Det är många som tänker sig att det gör det, att det finns den här normen att man bör tro det som är baserat på den bästa evidensen och sådär. Men jag ser många problem med det. Ett problem är helt enkelt det här, vi kan inte välja vad vi tror. Och för att man ska bära något så måste man kunna det så att säga. Mm. Så det är ett problem. Och ett annat problem är att när du har den typen av norm, man bör tro det som är mest baserat på evidens, det intressanta arbetet är ju redan gjort av evidensbegreppet. Det vill säga, man utgår från ett evidensbegrepp där man säger att man kan visa att P utgör evidens för Q. Då har man ju sagt allt vi behöver veta egentligen. Om man då tror på P och inte tror på Q, ja, då är man inte rationell om man inte har något annat skäl och inte tro på P och så vidare, men allt annat lika då. Men har man på något vis gjort det man inte bör göra, inte som jag kan se det. Sen finns det ju kunskapsteoretiska normer av ett helt annat slag då, alltså som inte ligger på den här nivån vad det gäller övertygelse, utan som har med våra handlingar att göra. Vi bör läsa pålitliga källor, vi bör lyssna på experter, vi bör alla de där sakerna. Det är ju handlingar då, som i sin tur, om man gör de där handlingarna, kan leda till att man får kunskap. Men det är ett bör som kommer in på ett annat plan än på det här kunskapsteoretiska plan, alltså det där planen när det gäller hur övertygelser formas då. Okej, så för att återknyta till Lapos fråga då, om det är så att någon alternativa fakta person då, speciellt i de här tiderna som är ganska osäkra, så hävdar att just nu så är det bästa man kan göra det och ha i massa handsprit i kroppen, så skulle du inte säga att de inte har någon rättighet att sluta sig till det, utan du skulle säga att de bör inte göra det på ett politiskt plan eftersom det ger upphov till kanske dåliga konsekvenser eller kan skada andra människor och så. Precis, alltså en sån person tror ju något för det första som är ogrundat, så det är irrationellt på det sättet. Det finns inget skäl att tro att man blir frisk av att man skulle dricka det eller inandas det. Jag vet inte riktigt hur han tänkte sig, men det finns inget skäl. Så det är en ogrundad övertygelse, irrationell, och den är också med allra största säkerhet falsk. Så den är inkorrekt på det sättet. Det som böret här som kommer in, att man bör ju verkligen inte som president ställa sig upp och säga det inför hela befolkningen, för det finns massor med människor som nu tror att de ska göra det här som kan bli svårt sjuka av det. Så det är en annan typ, det är ju ett moraliskt bör där, för här är det ju inte bara ett falskt påstående som man sprider, utan ett falskt påstående som faktiskt kan vara väldigt farligt om man handlar på basis av det. Va? Så det är ytterligare ett bör som kommer in här. Right.
Ja, alltså relaterat till det så har det varit ganska mycket snack inom kunskapsteori om epistemiska dygder. Och lite andra spår om epistemisk orättvisa, där man verkligen liksom gör den här kopplingen mellan etik och epistemologi. Liksom. Vad tycker du om sådana ansatser? Epistemiska dygder. Det beror på vad man gör med det. Jag är lite skeptisk inför det också då, kan jag väl säga. Om man vill använda sig av de här dygderna för att på något vis redogöra för rationalitet och sådär, då blir det problematiskt. Men det är klart att det finns vissa dygder här, det gör det ju. Att vara trångsynt är inte en dygd, men att vara öppen är en dygd i sammanhanget. Man kan kalla dem kunskapsteoretiska dygder om man med det menar då att är man öppen så har man större chans att få kunskap helt enkelt. Och är man trångsynt så har man mindre chans att få kunskap. Men jag tror inte, återigen så tror jag inte på att göra det här till väldigt, alltså talet om dygder och laster då, det har ju väldigt just normativa eller åtminstone värdeladdade övertoner då. Som jag vänder mig lite grann emot. Okej, okay. Slut. Och liksom apropå epistemiska dygder, tror det är vissa dygder som är mer relevanta än andra just nu i pandemin. Liksom, lyssna på experter till exempel, eller alltså min kollega Erik Agner har ju skrivit en trevlig liten text om att det just nu är en dygd att vara epistemiskt ödmjuk. Att epistemisk ödmjukhet är en dygd. Och det tror jag verkligen. Man ska vara ödmjuk inför komplexiteten i det här. Inför hur lite vi vet. Och inför hur snabbt kunskapsläget förändras. Och vara försiktig med att vara väldigt övertygad om saker här. Det tror jag är helt rätt. Det är uttaget så. Jag menar, det är ju det liksom. Kunskap är svårt, för det kräver sanning och sanning är svårt. Vi är ju sällan säkra på någonting. Och det är därför man måste vara öppen och inte vara dogmatisk och vara ödmjuk inför uppgiften. Ja, nu ska jag ställa en fråga som jag är lite orolig för. För det är vad vi ungdomar kallar för en spicy fråga då. Men du skriver ganska mycket om New York Times och kanske kontrasterar det med Breitbart. Men jag tänker att sättet som New York Times arbetar på är ju från en liksom en värde, ett sätt att se på världen då som är väldigt, väldigt värdeladdad och kanske genomsyras av ganska mycket liberalism då, medan Breitbart genomsyras av någon slags nykonservatism. Men givet att det här bara är värderingar, skulle du kunna säga att någon av de här har mer rätt än annat? Är det ett typ av alternativa fakta då att den ena utgår från en liberal världssyn och den andra utgår från en mer neokonservativ? Ja, herregud, neokonservativ. De är ju högerextrema, Breitbart. Men det är klart så här. Alla såna här institutioner är ju byggda på vissa värderingar då. Va? Och när de moderna tidningarna växte fram då var det lite si och så med värderingarna. Man skrev lite vad man ville, man ägnade sig åt faktiskt fejkade nyheter för att driva politiska agenda och sådär. Men genom åren så utvecklades ju institutionerna då. Där de mål man satt upp för sig själv var att försöka på något vis ge en objektiv beskrivning av verkligheten då. Det var i alla fall och New York Times pratar ju om att alla fakta som vad är deras slogan? All the news that are fit to print. Så det fanns den här strävan att liksom lyfta fram, beskriva händelser som har ett nyhetsvärde, det vill säga som sker här och nu, som är viktiga för människor. Och sen hade man då institutionaliserats mer och mer hur man skulle jobba för att försäkra sig om att det inte blev skevt, att man inte gjorde fel. Och man har ju, de flesta seriösa medier har ju olika typer av interngranskande mekanismer. Man har redaktörer, man har faktagranskning och gör man fel så får man gå in och fakta korrigera i tidningen senare och så vidare. Så alla de där normerna som växte fram då i med den moderna tidningen, som är en del av en seriös journalistisk process,
Visst, ska man kalla det för normer, är det en del av liberala demokratiska värderingar? Jo, men det är det ju, för att den liberala demokratin växte ju också fram i stegvis i takt med att tidningarna också utvecklades. Därför man tänkte sig just att journalistiken, att tidningarna skulle ha den här uppgiften att granska makten och att förmedla viktig kunskap till befolkningen, till väljarna då. Så på det viset är det kopplat. Breitbart nu, som jag ser det, är ett propagandaorgan. Man har en väldigt tydlig politisk agenda som man vill ut och sprida då. Det är inte så att man i första hand vill ta reda på hur det är och sprida kunskap och granska makten på det sätt som seriösa journalistiska tidningar har som ambition att göra. Sen är det klart att även seriös journalistik blir skev ibland och det görs slarvfel och man särskilt så på senare tider så har det ju varit, inte just New York Times kanske, men kvällspress och så vidare som på olika sätt tävlar med sociala medier, och då kan det bli väldigt sensationellt och det kan bli clickbaits och det kan bli alla de där problemen. Sånt kan dyka upp överallt. Men det finns ändå en fundamental skillnad på en journalistisk institution som har de här grundläggande professionella normerna för hur man ska jobba och ett propagandaorgan som Breitbart News. Sen kan man ju säga, sen är det som du kanske säger en värderingsfråga då, om man tycker att man gillar Breitbart News värderingar och tycker att det är värt att sprida den här propaganda för att man förändrar samhället, det är ju en annan fråga då. Den handlar återigen lite om Lyotard, och det är lite konstigt att nu, jag älskar inte Lyotard, men nu har det blivit så. Men Lyotard har myntade ett begrepp som heter kunskapsekonomin. Han föreslår att kunskap har blivit liksom en marknadsvara. Och det leder till fenomen som alternativa fakta, att folk... Att det blir som en marknadslogik. Liksom man köper olika fakta man tycker om och skapar sin egen världsbild. Alltså det hör man när man säger att kunden har alltid rätt, till exempel. Alltså, finns det en koppling där? Eller är det... Alltså kunskapen, men helt klart som har blivit en marknad är ju informationen, så att säga. Det vill säga som det ser ut nu med på sociala medier eller alternativa medier, så det finns ju alldeles oavsett vad man råkar vilja tycka, så kan man ju gå ut och hitta någon som säger just det och därmed hitta så kallade bekräftelse då för det man tror. Och det är därför man ser, jag menar, spridning av konspirationsteorier och så vidare har ju växt till sig enormt nu. Därför att det finns nu väldigt aktiva plattformar där man sprider konspirationsteorier och man formar grupper runt omkring det här och övertygar varandra och sådär. Så på det sättet går det ju nu att gå ut och hitta sina fakta då, men det är ju... Vad man hittar återigen är ju beskrivningar, alternativa beskrivningar av världen som inte alltid är sanna då. Och här finns det ju också, jag menar, här finns ju en koppling till, liksom, till marknaden på det sättet att spridningen av desinformation, till exempel man ser på hur fejkade nyheter har spridits, det har ju varit kopplat till att det går att tjäna pengar på sensationella nyheter då. Och flera av de aktörerna, det är ju inte bara såna här ryska trollfabriker eller propagandamakare som har suttit och kokat ihop fejkade nyheter, utan det är människor, unga tonåringarna i Makedonien och så vidare, som kom på att man kunde tjäna massor med annonspengar på det. Så det finns ju här, och det är ju ett problem med de stora sociala mediejättarna just, att det är så mycket pengar i det också, att... Det är inte alltid som, eller det är inte alls så att det är sanna och att det är kunskapen som kommer att spridas mest, utan det är en massa andra saker. Det hade nog med Lyotard att göra, men jag är inte heller expert på honom. Så. Ja, men då ska vi försöka runda upp. Men jag tänkte att jag skulle ställa en sista fråga som kanske är lite spicy då. Och det är vetenskap och fakta förtryckande? Förtryckande?
Ja, alltså att... Det leder tankarna till en person som till exempel Foucault då, som tänkte säga att vetenskap alltså, speglar samhälleliga värderingar då, genom våra sätt att konceptualisera och begripa verkligheten på. Och att i sin tur så speglar den här maktdynamiken då, som finns i samhället. Så skulle du säga att när du appellerar till fakta då, säger att det är en väldigt viktig sak och säger att alternativa fakta är dåliga, så utövar du makt. Ja, men fakta är ju där, vare sig vi vill eller inte. Alltså, Hanna Arendt sa ju det att despoter, totalitära ledare, de hatar sanningen därför att det är en kraft de inte rår på. Och det är väldigt insiktsfullt just att sanningen är ju där vare sig man vill eller inte. Och en auktoritär ledare gör vad de kan då för att inte för att motarbeta sanningen, för den kommer de inte åt, men de får ju motarbeta att människor kan ta till sig sanningen på olika sätt då. Så att ja, makten kommer ju in när det handlar om att manipulera människors världsbild på olika sätt. Och det gör ju olika aktörer av olika skäl hela tiden då. Och på olika sätt försöka följa sanningen. Jag har lite svårt att se hur en korrekt vetenskaplig teori i sig skulle kunna utöva någon som helst. Okej, men bara en snabb följdfråga på den innan vi avrundar. Men jag tänker på en kategori som man använde förut, som kanske inte var korrekt, det man inte hävda, men ras till exempel. Det är en vetenskaplig indelning som senare visar sig vara falsk. Och givet att vi alltid utarbetar vetenskapliga teorier efter tid och kanske förkastar dem sen. Ja, men det är absolut, hur man tillämpar teorier sen. Det kan ju vara ett problem. Och det finns ju massor problem med forskare som är historiskt, som har varit, ibland har de bara haft fel, och ibland har de varit drivna av olika sorts agender. Det har ju definitivt hänt, och rasbegreppet är ju väldigt, väldigt bra exempel på det då, som har visat sig vara djupt problematiskt då. Så att absolut, men det handlar ju inte om vetenskapliga teorin som sådan, utan det handlar om att forskare på olika sätt missbrukar sin roll för att, om det nu är driven politisk agenda eller vad det var. Ja. Och det kan ju definitivt hända, och därför är det extremt viktigt att man har forskningsinstitutioner som är välfungerande, så man inte tillåter den typen av agerande att uppstå. Därför kan man, hur liksom det moderna universitetet utvecklas, där man har olika typer av interngranskande mekanismer hela tiden för att förebygga att någon forskare kan gå igång och driva sin favoritteori av politiska eller andra skäl som inte har med evidens och vetenskap att göra då. Så det gäller att man har ärliga, välfungerande vetenskapliga institutioner för att motverka den typen av snedsteg. Ja. Okej, men okej, vi har en sista fråga från Lapo, men jag måste ställa en fråga i mitten då. Och det är, tror du att om du hade skrivit den här boken Alternativa fakta på 30-talet, eller kanske varit engagerad då, att du skulle säga att experter som talar om ras då, en rasindelning, att de ska få företräde över folk som kanske förnekar den här indelningen? Alltså, finns det inte en fara, jag vet inte om jag företräder det själv, men finns det en fara i att man appellerar så mycket till experter och vetenskaplig konsensus moraliskt? Ja, men det kan du ju göra. Alltså, det är ju definitivt sånt man ska prata om. Man ska inte ha blind liksom, tilltro till någonting någonsin. Va? Och när man litar på en expert ska man ju alltid se till hur ser den här institutionen ut inom ramen för vilken den här experten verkar. Va? Och man kan ju bli förblindad. Det kan vara svårt att avgöra det. Jag har ingen aning om om jag skulle vara förmögen att se att de här forskarna var så drivna av den nazistiska agendan. Jag vet inte hur jag skulle ha reagerat då. Men det är någonting vi måste vara väldigt vaksamma på. Och återigen då är det extremt viktigt att vi alla aktörer, både innanför och utanför de vetenskapliga institutionerna, ser till att de håller sig ärliga därför. Och ser till att de här mekanismerna finns på plats. Och att det inte blir korrupt. Och det blir det ibland, det vet vi ju. Så att det är liksom en diskussion som hela tiden måste föras. Jag tror man ska inte vara naiv där, och man ska absolut inte bara liksom, bara för att någon säger att de har en viss titel, tro mer bort på vad de säger. Man får också titta på vilken kontext verkar den här personen och hur pass trovärdig är den här personen.
Okej, okay, en allra, allra sista fråga. Finns det en fråga som vi inte ställde som du gärna hade fått? Nej, det är inte personligt. Varför är kunskap viktig? Varför är det viktigt att vi är rationella? Det är liksom en fråga som jag... Det är ju liksom inte... Det finns ju en filosofisk diskussion runt omkring det där naturligtvis, att ja, kunskap har något egenvärde, liksom, det är ett värde i sig och... Det vet jag inte om det har, men kunskap är så förfärligt viktigt för, när det gäller för att uppnå våra mål. Då, va? Och det, den här krisen vi befinner oss i nu, det vill säga kunskap har ett extremt stort instrumentellt värde. Då. Och den här krisen vi befinner oss i nu belyser det. Hur svårt det är när vi inte har kunskapen färdig och hur förtvivlat mycket vi behöver den här kunskapen nu för att kunna veta hur vi ska kunna stoppa spridningen och bota sjukdomen när den väl har slagit till och på sikt se till att bli av med det här viruset helt och hållet. Det är det vi behöver kunskap för. Och man kan absolut prata jättemycket om problem runt omkring olika typer av institutioner som inte är välfungerande och allt det där. Och man ska vara kritisk mot det och man ska ha en offentlig debatt runt omkring allt sånt där. Men man ska inte tappa bort varför kunskapen är viktig för oss. Det känner jag, det är någonting som är väldigt centralt för mig. Bara lite snabbt, alltså, jag är lite nyfiken. Alltså, är målen själva möjliga objekt för kunskap? Eller har kunskap ett instrumentellt värde för att nå målen? Kunskapen har ett instrumentellt värde. Och när det gäller målen i samhällsmålen då, i en demokrati, så är det någonting som vi alla som medborgare ska kunna ge input till, så att säga. Vi väljer politiker som säger sig sträva mot de mål som vi som medborgare tror på då. Men om politikerna ska kunna leverera på det, då måste de ju agera på basis av expertkunskap, för annars är chansen ganska liten att man kan uppnå de där målen. Om man nu målet är att minska brottsligheten eller minska arbetslösheten eller lösa miljöfrågor, så jag röstar på en politiker för jag vill att de ska driva de här frågorna, uppnå de här målen, men för att det ska kunna ske så måste politikerna basera det på kunskap, annars kommer de inte uppnå det. Så det visar också hur förtvivlat viktig kunskapen i demokratin är. Och det är den ju på många olika sätt, men det är en dimension vilken kunskapen är viktig i en demokrati.